Sommarvädret var lite för bra för att vara inomhus och bygga Lego. Men ändå hade barn i alla åldrar hittat in till Kaleidos Lego-byggardagar. Hans Brettschneider är Lego-nörd ut i fingerspetsarna och han håller i eventet. Så vi har ju tagit ett blandat Lego för alla åldrar och det är ju allt från Lego Quattro som kanske inte är så känt för de allra yngsta, men annars är Lego Duplo och vanligt Lego och teknik Lego. Och vi har ju både så att man kan bygga fritt och så att man kan bygga efter ritningar, och vi kommer ha robotar här som man kan programmera, och så att det finns för alla. Varför är Lego så stort intresse just bland barn? Så det är de här möjligheterna, tror jag. Man kan ganska fritt skapa, men det finns även då möjlighet att bygga efter ritning. Så att de som är mer intresserade av den typen av att man ska följa ritning och instruktioner också har det. Så att det finns för allihopa. Och det är ganska lätt att sätta ihop. Det är ju inte så krångligt med skruvar och muttrar och så här. Så det är bra passform. Vad efterfrågar barnen mest? Jag tycker inte de efterfrågar så mycket, utan de blir intresserade och stimulera vad de ser här. De går runt sådär. Sen kan det ju vara vissa saker som är svårare, att man vill prova något nytt, att bygga med motorer och få sådana saker att fungera, robotar att programmera. Och då blir det ju lite frågor kring det. Men alltså barnen kan det här väldigt bra själv och vill ju upptäcka det själv också, så att de frågar inte så mycket. Böle fritidshem var på en stadsutflykt och passade på att gå in en stund. Men att bygga och få ihop byggnaderna kan ibland vara lite klurigt. Det kan vara lite svårt ibland. Ifall man satt ihop några bitar så kan man inte få löst dem från varann och sådär. Men annars är det ganska kul. Har du provat att programmera ett Lego någon gång? Nej, det har jag inte. Tror du kommer att testa nu när du är här? Kanske, vi får se. Vilket är det roligaste Legot du har byggt? Det är nog ifall man köper något på affären och så är det en sån här beskrivning hur man ska bygga ihop det. Det tycker jag är roligast. Vad är det bästa med Lego? Att bygga. Och att leka med det. Vilja Roslin är 7 år och hon gillar att bygga med Lego. Hon och hennes kompisar bygger både kreativt och lekfullt. Jag har byggt några människor som ska ha en djurtävling. Vilken av de här figurerna tycker du bäst om? Jag vet inte riktigt. Nej, jag tror att det är de här. Jag tror att det är den. Den är ju snygg. Den har ju grönt hår. Det har ju ingen annan.